Hej på er. Nu så är jag hemma hos mina föräldrar i Vingåker. Pappa ligger och sover så jag vill inte prata för högt. Vi ska i alla fall åka till Stockholm idag. Jag har varit här hela helgen. Kajsa ska nu följa med mig till Stockholm. Kajsa är alltså min syster. Så att då så ska hennes dotter Lo också följa med. Lo är nu snart ett halvår gammal. Och jag tänker mig att det är många som undrar liksom hur det går till egentligen när man åker tåg med barn. För det undrar jag lite grann så här. Det kan bli svårt. Men jag ska försöka filma hur man gör typ. Men det kan som sagt bli svårt. Men var din påse åker ut? Ja, men vart är den då? Men låt den vara där. Det är klart, tror jag. Ja. Vi kan lyfta. Ja, där precis. Så där, nu är vi på tåget. Det blev lite kaos för att jag ska visa. Jag hade packat i den här papperspåsen här. Och i den så låg det massa solglasögonfodral. Och sen så var när jag och Kajsa går. Och så ser Kajsa att jag håller den här papperspåsen på armen. Så hon bara, Ellen, ge mig det där för fan. Du ska inte gå runt och bära på det där när du är gravid. Så rycker hon tag i påsen så allting bara skjuts rätt ut på marken. Så det blev liksom solglasögonfodral. Ja, jag vet inte vad det var i den där påsen ens. Alltså det var ett par hörlurar, kläder. Alltså det är allt som där. Som tur var så hade jag en påse i den. Som vi kunde lägga ner allting i. Och sen när vi kommer fram till tågstationen. Då rullar tåget in så vi får springa. Så vi... Okej, så vill inte. Jag skulle sätta på det. Aha. Men nu är vi på tåget i alla fall. Och... det blev inte en jättebra video för att visa hur man kliver på ett tåg med barn. Solglasögon får dra och ramla också precis utanför tåget när den här mannen... Hela påsen välte ut. Ja, hela påsen välte ut innan vi skulle gå på tåget. Så att solglasögonen höll på att ramla ner på spåret. Nej, katastrof. Katastrof. Nu är vi framme. Jag har precis varit och ätit på Vigårda. Sen när vi satt på Vigårda så började vi snacka lite igenom 3D-ultraljud. Och sen googlade jag det och sen så såg jag att om 45 minuter så finns det en tid på Nergatan. Så då ringde jag Niklas och bara, ska vi gå på 3D-ultraljud? Han bara, nej jag vill inte, jag tycker det ser så läskigt ut. Gav telefonen till Kajsa och övertalade, så fick hon övertala honom att det inte alls är läskigt ut. Så nu ska vi göra 3D-ultraljud. Jag blir knappt... Alltså jag är jättenervös nu Kajsa. Jag har inte ens sminkat mig när jag ska gå och göra 3D-ultraljud. Du är jättefint. Du är jättesminkad och jag ser ut som... Vad rosa du, va? Okej, nu måste du köpa tablett. Nej, biljett. Och sen ska vi åka mot Karlaplan och Banergatan. Och sen hoppas jag att Niklas hinner cykla dit också i tid. Kanske. Men jag tror inte att vi cyklar fort som fan. Okej, nu är vi framme på Karlaplan. Jag börjar bli lite nöjd för att hon sparkar jättemycket. Och sen vet jag inte heller vad det är jag får på. Alltså jag klickade bara i någonting. Det kostar fan 1,8. Det känns som ett spontant köp. Jättesnabbt. Det hette tillväxtultraljud. Alltså jag skulle gärna vilja se liksom hur hon ser ut i ansiktet. Men det är ju lite ytligt. Och nu känner jag liksom... Nu ska vi till Gatuplan. Du pratade som... Nej, vad skulle jag säga? Vad sa jag? Jo, jag har bokat tillväxt ultraljud. Jag vet inte vad det är. Jag tror det heter det oavsett. Liksom. Men tänk om hon är så här. Jag vill ju se hur hon ser ut. Men är det hemskt av mig? Nej. Det är ascoolt att se och sen jämföra när de... Eller hur? Det är jättekul. Ja, nu känns ju lite dumt att jag liksom ska betala 1800 kronor för det här. Men nu har jag ju klickat. Ja. I det här. Mm. Det finns säkert bilder. Jag tänker säkert att det är dyrast i hela Stockholm också. Men jag är snygg. För jag har ryggsäck. Alltså jag är så inte influencer. Men det måste vara nere. Alla ser till mig. Åh, vilken mysjacka du har. Men de kanske ljuger. Den kanske bara ser jättestor ut på mig. Man ser inte att du är gravid. Gör man inte? Eller? Det är därför folk tränger sig förbi mig. Jag är på nere gatan till den här. Ja. Undra vad Niklas är då? Han brukar slida in på slutet alltid. Glider in. Kommer in insladdandes. Fast han har alltid sin jacka öppen. Så den flyger såhär som månens ljus. Men gud, jag är jätte... Alltså jag blev så himla nervös. Det skedde så himla fort. Och jag har bara klickat och hoppat. Ett 3D-ultraljud bara snabbt. Alltså jag har köpt något jättedyrt.
som inte vet vad det är. Nu börjar jag tänka, tänk om hon är vänd i magen och så ser jag inget. Ligger med ryggen till. Så får jag se ett axel. 1 800 spänn för ett bebisarbete. Gick in i någon. Vad var det jag sa nu då, Kajan? Att hon kanske ligger vänd. Ja, så jag betalar 1 800 kronor för att få se ett bebisarsle i 3D. Tänker du nog se att en kille nu eller? Jag tänkte att det hade också varit kul. Ja, blir du ännu mer nervös nu? Ja. 41 då? Showroom. 43, här är det. Men där, vad står det? Vad står det? Vad står det? Jaha, jag filmar fel. Det är här, klokhus. Vi ska gå ner i väntrummet då. Jag tror att jag ska komma ner med vagnen här. Men vänta, jag hjälper dig bara. Okej. Alltså Gilles, jag tror att hon är vän. Alltså det är sådana här. Det här är skärten. Det ska bli så intressant att veta hur hon ligger. Hon ligger förmodligen med huvudet ner. Att det där är skärten där uppe. Men det ska bli så kul att få förståelse av hur hon ligger. Mm. Jag tror hon ligger som Lo gjorde. Hon låg också och så puttade här med rumpan. Mm, här. Han hade varit i fötterna så att det känns... Men igår slutade putta här. Det var ju putta här. Han har fötter. Fötterna är där. Fötterna är där. Mm. Jag vill verkligen att Niklas ska hinna komma. Men han kommer swisha förbi, han kör ju cykel lite. Han kommer in swishandet här. Ja, han kommer swisha förbi. Han kommer flyga ner till trappan här. Typ. Okej, men kanske ska ta honom till den. Tofflor, ja men där går det fint. Vadå? Mystofflor kan man ta på sig. Ta av sig sina skor. Ta av sig. Jag såg, akta huvudet. Ska vi köra 3D-period? Okej. Nu är vi här. Jag kastar ju med maten och kör på cykeln. 14 av Israel. Ja. Yes. Thank you. And do you know the gender? Or would you like to know? We think it's a girl. Nej, det är en pojke. Det kan bli en Harry. All right. So everything was okay in the routine? Yes. Yeah. All right. Let's have a look. It's going to be interesting to see where how she's laying. Mm-hmm. So baby's head is down. Oh, it is down. Yeah. And that's baby's hjärtat. Oh, she's right there. Kolla din läppen. Kolla din läppen. Kolla. Hon ser ut som Lo! Nej, vad sjukt! Jag börjar gråta nu. Vad är det filmen? Hon var jättelig Lo. Hon var lite gullgosande. Nej, men lilla älskling. Hon är jättesöt. Är det hon? Is it a she? We can like... Maybe it's a... Det kan bli en jättesöt pojke. Nej, men kan jag tänka om det är en liten snopp här nu? So that's the green blossa. Ah! Then that's a bean. Yeah. The bean covers the parts. Oh no! It covers the gender area. So, oh no, grej om munnen! Ja, precis. Åh! What is she doing? Hon puttar på handen. Hon snuttar på handen. Åh! Hon trycker vatten. Ja, hon rör den. Hon trycker vatten? Ska de vakna? Yes. Hon får vara med. Tjena Lollan! Nu kommer Lolli. Hon får vara med. Hon får vara med. Eftersom Niklas var lite osäker på om han ville göra 3D-ultraljud eller inte, så fick ju vi ringa till honom och fråga om det var liksom... Försöka övertala. Ja, så Kajsa tog telefonen och sa liksom så här att nej, det är det mest magiska du kommer vara med om. Du sålde in det som tusan. Ja, ja. Och han bara okej, men vi gör det. Jag bara bra, tiden är om en halvtimme. Han bara
Ja, nu har vi bokat. Jag har bokat när vi pratar i telefonen nu. Men hur ska jag hinna? Jag har precis beställt mat. Jag har sett dig på cykeln och dra för fan. Du har gjort 3D ultraljud på Lo. Du fick ju göra 3D ultraljud 5 gånger typ. Men det var på grund av att Kajsa hade ju en tidigare graviditet som inte var, ja, som var problematisk. Och därför så fick hon det. Då fick hon göra 3D ultraljud. Lite extra koll. Ja, extra koll. Lo ser ju inte, du tycker ju hon är jättelik på 3D-bilderna. Alltså nej, det är vissa. Nej, hon ser, men om ni ser, okej, men ni kan få se nu då. Det här, nu ser, det här ser ni Lo. Och sen så kan jag klippa in en bild här nu. Där ni får se hur Lo såg ut på 3D. Ja. Nej, de, alltså, hon får, fick ju väldigt köttig näsa. Väldigt köttig näsa. Mm. Och så är den ju inte nu. Nej. Om ni tittar på Los näsa nu. Nu är den en liten... Men med det sagt så är ju inte det jätte... Alltså det är inte alltid det är så trovärdigt. Alltså det är inte... Det är inte alltid det ser lite ut. Nej, precis. Det var lite kul sen när vi pratade med ultraljudsteknikern. Vi tror att det heter ultraljudstekniker. Att om det var en tjej eller kille och så här. Så vi får en bild på Murran. Här är hon lilla söta tjejen. Och så bara... Bah! Men snusla där. Snusla. Snusla. Det är lite kul. Men säger ju verkligen att det är en snusla också. Vad är ordet snusla? Snusmusla. Nej, men jag har sagt snusla förut. Okej. Okay. Det låter som att det är lite snuskigt blandat nej. Med musla. Nej. Det är en musselsnusla. Det är en lite gulligare. Tussin uppstånd som pappa sa till. Det var jättekul att göra det här 3D-utbudet. Det kostade 1800 kronor. Och det här åkte jag på. För att det var min idé. Det är lite sånt där impulsköp som man kan göra. Det var ett impulsköp. Mm. Och jag... Men det var värt det. Det var jättevärt det. Det var ju jättekul. Och Niklas... Alltså jag hade ju kunnat fått honom att ta hälften. Mm. För du hade ju sålt in den. Men då skulle jag övertala ännu mer och sa att jag betalar. Och han bara, okej. Okej, och sen sa han efteråt att alltså det var så värt det. Man bara, det var jag som betalade. Han bara, det var värt att cykla. Jo, men vi fick ju se hon låg igår. Och jag hade ju rätt med att benen låg här uppe. Som jag frågade er förra videon. Var det inte rumpan som var där? Nej, det var ben. Du tror alltid att rumpan är där. Vad fan, du trodde hon sa att rumpan var där. Nej, men benen var ju här. Jag trodde rumpan var där. Men rumpan var här typ. Mitt här. Låg hon med ryggen fram? Fan, jag vet inte. Men benen var här. Om du vet att huvudet var ner i alla fall. Jag minns att benen var här för att jag kommer ihåg att jag tänkte jag har rätt. Och det är en jävligt stark känsla. Mm. När man har rätt. Okej, men vi visar grejerna nu. Mm. Vi ska visa vagnen. Ja, jo, för att jag frågade ju liksom vad ni skulle vilja se mer utav. Och då var det någon som skrev att de vill se typ vad för grejer vi har köpt och vagnen. Så jag tänker att vi kör vagn och lite smått och gott. Lite smått och gott. Varför ska jag upprepa vad du säger? Så vagnen heter Britax Smile 3. Och här har vi dem en liten på. Mm. Och så är det ju med ett brunt läderhandtag. Mm. Kanske läder inte har fått. Det är inte riktigt läder. Jag kan reglera så här. Och då är det hålla, som knappar som man trycker på. Om man är lång så kan man också kunna visa. Ja, liggdelen då. Så, lite mjuk och gosig. Visar memory foam. Ja, men typ. Nej, och det som är skill... Vi bara visa här. Aha. Vi ska bara visa här. På sommaren så kan vi göra så här. Ja, ah, det är ett myggnät där. Ja. Det är ju perfekt för att jag kommer ju få en sommarbebis. Ja, precis. Nu ska vi prova bort den då. Mm. Så det du gör, du trycker in den knappen där. Ja, det tror jag. Det kan jag. Och sen trycker du in den andra. Och på din vagn, du har ju nämligen ungen, du har tvungen att trycka in båda knapparna samtidigt. Ja, den är lite större än min vagn. Ja. Och sen är det ett handtag där. Schmack. Man måste ju fälla ihop lite så först där. Här ser du två spakar. De ska du föra ner. Men det är den där som inte ska vara böjd va? Så! Nu! Det var hemligheten. Men du ska bara lyfta upp den Kajsa. Vad är det du gör? Vad gör du? Men vad ska jag göra? Du ska bara lyfta den sa jag. Vadå? Som att du ska gå iväg. Nej, dra den inte mot golvet. Jaha, du menar att du vill öppna upp den? Ja. Ja, men säg det då. Ja. Det är inte det jag säger. Jag säger att du skulle visa liksom, nu ska den in i... Ja. Exakt, nu ska den in i bilen. Vi kommunicerar inte så bra.
Nej, men så jag tänkte visa några grejer som jag tycker är smarta. Jag tycker 5 smarta grejer. Det här är alltså en badbalja. Och den här badbaljan står på ett stativ. Det här gör mig när vi har tvättat Lo. Att vi sitter, jag och Kajsa sitter liksom på golvet och blir jätteblöta och får ont i ryggen. Så att när jag såg det här, jag bara, ja. Jag kände bara att det här behöver man i sitt liv. Det som är ju, när de blir lite större sen och börjar ställa sig upp, då funkar ju inte det här lika länge. Men då kan man bara ta av det från stativet och ha det på golvet liksom. Nummer 2. Det här babynästet med handtag och förstärkt botten. Den kommer från, just det. Den här kommer från Stocke. Den här kommer från Liewood. Liewood. Nummer 3 i smarta grejer. Det är den här. Den kommer från Skip Hop. Och det är en skötväska som man ju kan hänga på vagnen. Men det jag tycker är smart, det är att det är ryggsäck. Jag är ju en ryggsäcksperson. Jag gillar inte att bära saker på sniskan. Så. Ja, men då har man full access och sen bara blöj panik. Och det här ska också bli babyväskan. Nummer 4. En babyvakt med video. Så jag ser lilla bebisen här. Och här är själva kameran. Ja, men det här ska vara jättebra. Den här kommer från Philips Aven. Sist, men absolut inte minst. Det här är min favorit. Det här, mina vänner, är ett babyskydd med hjul. Tar ut i bilen. Smask. Nu drar vi. Så. Så. Redo för shopping på ICA. Och så fötterna fram. Mm. Och så. Snyggt. Den här kommer från Dona med 2 O. Dona. Det är bra att det här är vaggbart. Den är vaggbar, den där babys. Ja, eller babyskyddet. Och sen har vi det här babyskyddet som funkar till vagnen. Och det här är från Britax. Det är jättefint, för det är så här, det är med typ roséguldtext och så här. Och så här kiltat i det med roséguld. Nej, men det är och det ser så himla mysigt ut. Men så det här längtar jag efter att få använda också. Ja. Nej, men jag tror nästan att det här var allt för den här veckan. Vi måste ta hand om Lo nu. Och sen ska vi laga lunch. Nej, men tack för den här veckan. Jo, men jag kan visa en grej jag har gjort här innan. Jag har faktiskt tvättat bebiskläderna och grejerna som jag har köpt. Det är lite så här gallerfiltar, strumpor, bodys och lakan och sånt där. Och det ska vi även sätta på sängen nu. Men jag har ingen täck och kudde än, så jag kan inte bädda i sängen. Men nej, men vi är full gång här hemma. Snart är vi redo. Vi säger hej då.